ska sabla ner. Ja. Ja, vi tar den här. Är du med? Ja, jajamän. Jajamän. Men snyggt. Precis. Lägg inte mer. Och så den också, ja. Jajamän. Jajamän. Fy fan. Lägg ut det. Lägg ut det. Han har använt yxa förut. Det kändes ju lite överkurs där. Det här är ju...